Tja tja, då var det Gretchen här för Gretchen TV och för Gretchens blogg och allting. Så här är det, jag ska prata om veckans rätt och veckans fel. Veckans rätt och fel i Boston på alla möjliga sätt. För det första tycker jag att om folk vill motionera så ska man göra det utan att spränga dem i luften. Utan man kan, om man inte tycker om det så kan man uttrycka det på andra sätt än att skada folk. Jag tycker faktiskt det är fruktansvärt. Och det är då veckans fel, för så får man inte göra tycker jag. Man får inte bete sig så helt enkelt. Det är väldigt tur att de har tagit de här två som har gjort så här dumt. Och veckans rätt måste då vara bostongurka, eftersom att ändå Boston är i ropet på något sätt och väldigt aktuellt. Så som sagt, veckans rätt och fel är Boston. Tja tja från Gretchen!